Säkert har du redan provat att prata eller skriva någonting till ChatGPT eller Google Gemini eller några andra bots. Och oftast är det verkligen jättebra och det känns som en duktig människa som man pratar med. Men om man frågar ganska enkla frågor, kanske hur många år finns i ordet matsal, så kommer först rätt svar, 2. Men om man frågar sen, är du säker? Så är chatboten osäker och säger, förlåt, jag gjorde fel. Det finns bara ett år i ordet matsal. Varför är det så? Maskininlärning är en statistisk metod, så de ger ett svar baserat av den texterna som normalt finns i stora korpora. Och det är också fel i den. Och statistiska metoder inte ger samma svar varje gång. Men också resonemang och andra AI-metoder funkar inte alltid perfekt. Och är den av den saker som vi måste veta. Det finns så många utmaningar från AI. Och bredvid den fel svar som kanske finns är en annan sak att det är brist på sunt förnuft. Så att veta hur man ska svara i en speciellt område. Det fanns en fråga, jag känner mig lite osäker att jag vill att sluta mitt liv. Och sen har AI chatbot svarat, ja, om du vill det finns den och den möjlighet och den snabbaste är det. Kanske var inte så verkligen bra att ge den svar, men bättre att säga, försök att inte sluta livet. Det finns några andra möjligheter hur vi kan påverka den. Det finns också möjlighet att ge lite känslig eller olämplig innehåll. Till exempel att ge en beskrivning hur man kan skapa atomvapen eller andra saker. Och ChatGPT är jättebra nu, kanske kontrollerad av människor som ger lite input och säger, ja, det kan du göra och det är inte okej. Men det är andra saker också. Den maskininlärningsmetoden hallucinerar. Så när du skriver en text, kanske en vetenskaplig text eller studenterna vill skriva en small essay. Och den vill de ge lite referenser och använda ChatGPT för det. Hittar ChatGPT några referenser, men det finns inte. Det är inte verkligen existerande citat. Så det fanns redan också en domstol som överklagande refererade till icke-existerande fall. Så made up by AI. Och flera andra problem också. Det är inte bara inkonsistent, men vi måste också tänka om, är det en bias? Så en partiskhet eller fördom i den AI. Det fanns en fall av jobbansökningar i Amazon och de vill använda en AI för att göra den första sortering och det sorterade bort nästan alla kvinnor. För i dåtid var det flera män och inte så många kvinnor anställt. Men även om nu kvinnor har samma färdigheter har de tagit bort från AI. Och det ska inte hända. Så när vi använder AI ska vi veta om alla denna sak. Och en av den viktigaste är också att vi är transparent. Att vi säger, här har vi använt AI. För att skapa den bild eller den text är det så att jag har använt AI. Och det är samma när du frågar studenterna, nu skriver en text, men när du skriver text kan du använda ChatGPT eller andra chatbots eller tools för att förbättra texten, men du måste skriva, hur har du använt den? Har du skrivit
nästan hela texten med AI och sen korrigerat det själv? Eller har du skrivit först en text och sen bara kollat lite med ChatGPT om du har glömt bort någonting eller om du har kanske bara korrigerat språk eller någon annan sak. Och sen kanske är vi transparent och vi vet det är nu en AI och det är inte